Det är inte så mycket. Hello and welcome to Small and Bold. Ja. Oj, så vi kan starta på. Ja. Tjena och välkomna till en ny video. Idag är det. Oj. Jag är Alfred och Pontus som ska åka och hämta en traktor som vi ska ha med till Målilla. Ska se om vi får igång den. För det första. Och för det andra om den ens går att köra. Men det märker vi. Ska du köra? Nej. Jag kan köra! Nej, jag sitter där och kör. Har vi med oss allt nu? Verktyg, startkolla. Det är lite... Fan vill ni? Varför har du 1632? Ja, fan, jag snodde det. Det är fan dyrt. Det var en dyrt med grus. Du måste tanka bilen med. Den tanken fan inte, jag får fan tanken på. Ja, vi har en ny kamera här med nu, så hoppas det. Pontus tog ju studenten, så någon procent ska du ha. Ja, precis. Kör vi på silvan här med. Ska vi inte ditåt? Ja, men jag tänkte det var bra om vi kan ha tankkort så åker jag till Lessig och tanka upp hans bil. Jaha, tanka på vägen när jag kan det. Eller tanka. Tanka i 200 spänn så klarar vi oss. Ja, vilken ful bil. Har du tankkort? Kan du tanka din bil? Ja, just det, för det var ju jätteslut här. Vad bra. Fan vad kallt det, eller varmt med det. Ja. Vadå? Du gick i vägen. Du var i vägen. Nej. Jo. De är så aggressiva de där. Save a horse ride. Har ni satt dit det? Ja. Horse ride. Sanken. Nej, jag kan inte gå. Ingen fattar hur jag mår. Fan, det var så jävla burnout med 9-fötter igår. Utanför V, vad heter det? V-jobb, eller vad fan heter det? Willys farsas jobb där de har garage. Jag bara så här. Och de trodde ju Anja körde då, för hon körde på oss. De trodde de Anja körde så, och de bara, jaha, var det du? Jag tänkte, det var helvete, var Anja börna? Det är vitt och slutsvagn, eller? Ja, nu är Målilla vagnen, jajamän. Målilla vagnen, fint. Det går igenom besiktningen. Nej, det gör det inte. No problem. Har du bakom vad det är? Får ta ditt bälte och fri. Jag ringer. Hej Glasgow. Jag ringer Oskar. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internal. Here is some chaos. Hello, chaos. I think it's Stensons chaos, I think. Nej, men nu sitter vi i bilen här på väg upp till, ja, utanför Vissefjärden, medlem när man bestämt. Nej, vi är nu här, den lös, vi får bara för det. Ja, då slipper jag köra. Nu avbröt vi mig. Ja, förlåt, fan. Nej, det är kaos där jag är. Nej, men det är så, vi är på väg till medlem, ska se om vi får igång traktorn och fundera ut något sätt att antingen köra hem den eller boxera den. Det får vi se lite hur vi gör.
Vi boxerar så långt det går. Eller vi kör så långt det går menar jag, sen får vi boxera resten. Ja, antar det. Brukar inte vara. Fan, jag skulle haft med några sådana här Donaldson filter, för då blir det bara standard på de traktorerna. Ja, kanske det var bra. Men vi får väl se lite, ja. Hur det blir. Det går nog faktiskt, det är ju en gammal diesel så det brukar ju inte vara några bekymmer. Men jag fick igång fyra traktorn, men jag fick igång den så. Ja. Jag vet inte det var något det går nog. Vi får krabba lite bara. Ja, nej men ni får ju kommentera här nu och gissa vad det är för traktor så... Och den som vinner får fan inte ett jävla skit, men ni kan göra det ändå. Ja men den som vinner får längre fram i videon vad det är. Ja, ingen över med något. Men vi kan göra en. Ja men den som vinner får spåna bullenstaden. Om alla gissar rätt blir det jobbigt. Ja men då kan ju bara kommentera efter videon. Den första som kommenterar rätt. Men Alfred, vi kan ju inte tävla för de kan ju spola fram. Traktorn kommer ju längre fram i videon. Fuck! Nu är vi bondeskog. Fan vad häftigt. Coolt! Bondeskog, ja. Så, då är vi alldeles strax framme. Vi kör här på någon grusväg. Så vi gör. Så en häst har fått. Det var en häst han spott. Så hade vält en häst långt klämd i diket. Här ligger högt pengar. Ja, här ligger högt pengar. Så nu ska vi se att han framme står här nere traktorjäveln. Jag hoppar. Vad är han? Där titta, där står han. Kolla. Den var inte fräsch. Där ja, kolla. Han bara kör lite. Ja, vi kan ställa här. Eller vilka backing så har vi grejerna. Eller så tar vi 465 istället. Det låter som bättre. Tar den också. Jag måste sova på Inge. Ja. Den ska vara i Pules. Ja. Och här med mig, ja. Jävlar vad så. Massa grejer här man får. Får man någon plugg också någonstans. Så, ja men då är vi framme. Ska vi ut och se om liket lever. Så att säga. Jajamän. Oh, det var stilt att komma ut. Helt. Vilket. Jävla lik! Helvete! En hade luft i däcket. Jag vet det, kommer inte du ihåg att den är så jävla slut Alfred? Ja. Åh fy fan. Du såg ju när du väntade husvagnen. Ja, gjorde. Ja, fan. Kommer vi ens fram här? Vi får bana väg Alfred. Åh fy fan vad sliter den här alltså. Kommer vi aldrig skata. Jo men den startar. Gör den. Gör den, de har ju kört hit. A few moments later. Då har vi lite bättre. Hey! Ja! Så ja! Det låter som en klocka. Ja, det är så dåligt att vara nere där. Ja. Yeah. Han har inte han har ingen merch på sig. Kolla. Här är påfyllningen i alla fall. Han har hittat. Åh. Var fan sitter han? Kolla, Pontus, däcklans. Åh. Som håller däckdäck på oss. Ja, det måste vara påfyllningen idag. Ey, we need... Vi måste ha däckdäck, Poppe. Varför har spannmål i skorna? Poppe. Ey. Ey. Det här kommer jag aldrig åka. Kan vi någonting som vi kan fylla på olja med? Om jag stylar traktorn. Traktorn startar inte, jag stylar ändå. Den startar ju. Jo, ja. Men lite kärlek startar den. Ja, lite... Startkabla så. Men det blir typ lättare på morgonen när man sprider på det. Nej för det går ner där eller ner där. Jag satt hålet sa du. Sitt här. Unge hela jävla. Har du petflaska Rasmus? Ja, det ligger i bilen. En trott. Jag gör det viktigaste.
viktigaste. Det är viktigast. Ja. Den är egentligen min jobb. Det var du säger i video. Va? Det var du säger i video. Ja, det hör väl Simon. Hälsa Simon. Hej Simon. Lägga på sina mysmusik. Har du bara... Olja. Det är liksom, är du döv? Är du döv? Ja. Kolla under. Vad pissar ju. Jag vet jävla inte. Vi hittat sävon tror jag. Den här sävopumpen. Så, men vi har aldrig slut på sävolja så det fick bli hydraulolja. Men det går lia var det. Jag tror det är full nu att det bara rinner över. Ser jag full ut? Ja, den är full där det ligger. Hallå! Jag hoppas att det funkar. Ja, det märker vi. Vänta, jag ska bara dra åt den, Alfred. Det är mycket vi inte gör rätt nu, men det är inte så noga. På den här. Nej, inte på den här skiten. Så. Lådan är fan dålig alltså. Kurvaproblem. Vi kom till Klippingsbo. Vi kom 3 kilometer. Vad har vi att säga om att? Snälla svarta. Jag skulle ner för bockarna och badoa. A few moments later. Jag vill ändå stå som jag gör.
han dog. Ja. Vänta, backa Alfred, backa Alfred. Backa Alfred. Backa, backa, backa. Nej. Så. Tjena allihopa. Ja, allting började med att vi fick igång den. Vi krabbade med servon och lite krabb sådär. Men vi fick igång den och började rulla. Sen bestämde den sig för att dö. Så vi har boxerat igång den, vad är det Pontus? 3-4 gånger någonting. Ja, något sånt. Just nu ligger vi bakom här då. Men det har ju gått i alla fall i 20 minuter. Ja, det räcker nog inte. Det är nästan läge. Han har nog gått längre. Ja. Vi har alla kommit halvvägs hemåt. Ja, det är vi i södra Wood. Fan, det är David Brown du ska ha om du ska ha något redigt. Så kan stå i skogen i många år som helst och de funkar. Jajamän. Han håller med där borta. Ja, nej, men det... Det här ska nog fan gå. Det är det. Det här är Valtra. Ena... 211 eller något. Ja, då är det. Strängsmåla är vi där vi. Nej, jag undrar hur lång tid det här kommer ta alltså. Vad är klockan nu? Klockan 4. Ja. Finns det ingen affär eller någonting? Vi måste fan ha mat. Ja, jag är rätt så jävla hungrig. Jag har haft med, jag har inte ätit idag. Jag skulle haft varsin vato. Vato? Livets dryck. För de som jobbar långa dagar och det är varmt ute, drick vato. Det är gott som fan. Här skulle du svänga, nej. Jaha. Ja, nu stannar han igen, 5:e gången. Jävla skit. Jävla pärla. Ja, jävla pengar alltså. Fan, han har gjort en taklucka. Va? Jag kastar inte upp den på taket. Då kör vi. Kör vi. Vi är igång igen. Ska vi leta upp närmsta backe? Kör vi. Kör allihopa. Vi fick hem traktorn. Det gick inte riktigt som planerat. Men så är det ibland. Traktorn är hemma hos Rasmus. Den ska väl igång nu i veckan. Det är tanken, för det är något strul med dieseln. Lite tidspressat var jag, men nu är jag på väg på firmafest och sen är det med skål allihopa. Ha en trevlig kväll och ja, allting. Hej på er! Glöm inte gilla och dela. Nej, glöm inte gilla och kommentera för helvete. Det är lika bra. Hej på er! Jag kan inte